God morgon internet! Eh, idag tänkte jag att en sak idag skulle handla om att vi behöver reflektera lite grann över saker vi kanske ska sluta göra. Eh, och bakgrunden är, eh, ja, det är massor med saker som har hänt här de senaste veckorna egentligen som har fått mig att fundera över det. Men vi kan börja med, med Googles nya mobiltelefon, Pixel 4, eh, som enligt gängse förmodligen skulle släppas i oktober. Och då brukar det ju alltid historiskt sett vara så, oavsett om det är Huawei eller Xiaomi eller Apple eller Google, att man försöker hålla de där telefonerna så hemliga som möjligt in i det sista. Men det har ju visat sig vara helt omöjligt. Förra året var det ju nästan humor när Google skulle släppa Pixel 3. För att då var det, ju, det genomfördes ju unboxingar av Pixel 3 innan, innan Google ens hade berättat att det skulle komma en telefon som hette Pixel 3. Eh, och till och med Apple som ju har ett rykte om sig att vara det, det tajtaste bolaget någonsin när det gäller läckor och att, att information liksom slipper ut i förhand, har ju någonstans nästan börjat kapitulera i det där nu för att det är eh, det är så svårt att hålla saker hemligt. Och, och det som hände då här nu i förra veckan, i slutet på förra veckan, det var att Google tog konsekvensen av det här och har gått ut med en egen teaser. Man har alltså gått ut nu och berättat att i höst här så kommer det en telefon som heter Pixel 4. Man har till och med gjort en liten teaserfilm på den där man, där man får se och ana lite grann hur den kommer att se ut och sådär. Och självklart så pratar man ju inte specifikt Men bara det faktum att, att ett techföretag erkänner att ja, det här har vi på gång. Det här kommer att hända. Det är jäkligt sällsynt. Och, och då ser jag lite andra sådana här mönster. Jag tror det var också i förra veckan som jag fick ett samtal ifrån en god vän som, eh, som berättade att i veckan här nu så kommer vi att gå ut med nyheten att mitt, mitt företag, att min startup blir, blir uppköpta. Och Jag vill ge dig en heads up på det här. Jag tänkte att du skulle få lite förvarning sa han, så att du kan preppa en story om det här. Om du är intresserad av att göra det. Och det är jag ju i regel. Um, och då var, liksom, då var budet att klockan 14 så ska den här nyheten släppas. Men naturligtvis så var det någon som släppte ut den redan klockan 9 på morgonen. Man tyckte såhär, men vi har ju ett nyhetsbrev som går ut på morgonen så att det är väl klart att vi vill få med den här storyn där. Så då valde de att göra på det viset istället. Um, och ett, ett tredje exempel fick jag också i förra veckan, jag med ett stort läkemedelsföretag som var på en av de här traditionella mässorna som man fortfarande har, alltså branschmässor som man fortfarande har i, i nästan alla branscher där man ett par gånger om året samlar liksom alla på en plats för att flasha lite nyheter och folk ska hänga i deras bås och sådär. Och där har man ju märkt att liksom, vi har ju inga nyheter att komma med längre. Utan alla som kommer till de här samlingarna vet ju redan allting som vi egentligen kan berätta. Så frågan till mig då det var att, men vad ska vi göra istället? Och, och mitt svar i det fallet var ju att naturligtvis fokusera på det, på det sociala och på det mänskliga mötet. Att istället för att hålla stora presentationer från scenen, försök få till de små sammanhangen där folk kan mötas kanske lite grann över professionsgränser och intressegränser. Och, och hitta de här mindre formaten där det kan bli andra sorters möten. Och naturligtvis mat och sprit. Eh, fast naturligtvis inte sprit. Inte i läkemedelsbranschen såklart inte. Anyway, det jag försöker säga här det är att jag tycker att vi behöver Alltså, det, det, det här leder ju till att vi har ju ett informationssamhälle idag. Både när det gäller faktainformation och nyheter och, och, och även naturligtvis och samarbeten och diskussioner och sådär. Där väldigt mycket av det sker på nätet. Och, och Då måste vi ju hitta nya sätt att använda det fysiska rummet. Så att vad, ska, vad ska Google göra i framtiden av sina stora produktlanseringar, av sin Google IO eller vad ska Facebook göra med F8? Vad ska Apple göra med VVDC? Hur ska man liksom krympa det här och hitta ett nytt värde i det fysiska mötet? Vad ska branschmässorna ta sig till? Och, och vad ska den som sitter på en nyhet och hoppas på ett embargo, vad ska den ta sig till? Och ni kan säkert hitta egna sådana här exempel. Och det är väl det jag vill lite grann uppmuntra er att göra. Att försöka hitta de här, de här företeelserna i er vardag, där vi kanske kör på i gamla hjulspår för att, ja men så har vi alltid gjort. Och försöka hitta hitta ett sätt att, att bygga värde i, i, det, i det fysiska så att vi kan låta det digitala fullt ut för att ta plats där, där det är den bättre lösningen. Det var lite grann en tanke från roten idag. Kanske inte direkt någon nyhet mer än möjligtvis då det här med Googles Pixel 4. Som jag för övrigt ser fram emot väldigt, väldigt mycket. Om de kan göra det de kan göra med en lins eller med en kamera i Pixel 3. Tänk dig vad de kan göra med två i Pixel 4. Dubbelt så bra kanske. Anyway, Eh, häng på imorgon igen, då blir det säkert en mer nyhetsinriktad en sak idag